Tipslördag i två världar när först Lars Tommy och sen Svennis presenterade sina landslag. Två formstarka lag i matchen, Sheffield United mot Crystal Palace, ett svårtippat möte. Och i vinnare letar Norsebäck efter travbanor på semesterparadisön i Vitsa. God middag och välkomna till en tipslördag där Peter Antoine, Pontus Kåmark och jag sitter och läser engelska tidningar. Det är ju nämligen dagen efter Svennis presenterade sin trupp. 31 man stark. Och vi läser att Eriksson elects to go large. Ja, det kan man väl verkligen säga. Många var det. Vad säger ni? Fekt eller smart? Ja, jag tycker väl att det är bra faktiskt. Det är mycket matcher ute i cuperna för många av spelarna. Plus att det är många yngre med i truppen. Och ändå så har man kvar det stabila från många av de större klubbarna. Så jag tycker att det är bra att det är många som känner att de har chansen. Och även om de inte får spela här så kommer de att göra bra ifrån sig i framtiden i ligan då. Smart alltså. Jep. Eller fel? Jag ser lite grann emot Pontus här. För att jag tycker att man då vid 31 spelar, det finns bara plats för 11. Och jag tycker att han garderar sig väldigt mycket här nu. Jag tycker det är lite småfekt. För att en 18-mannatrupp hade räckt. Och sen hade man sagt kanske med de andra killarna att ja, ni får chansen nästa match. Så att, vad fan ska han göra av de andra? Du hade inte blivit långlivad i England, du inte? Det låter jag vara osagt. Jag tror att jag kommer leva längre än vad Sven-Göran gör. Mm-hmm. Mm. Diplomati är ett av fem språk som Sven-Göran talar flytande. Så skriver till exempel The Times. Ja, det var ett diplomatiskt val det här. Ja, men jag tror inte bara diplomati, för att jag tror inte så han tänker, utan det är helt enkelt som han har sagt. Han vill titta på spelarna mer. Nu har han chansen att se dem under träning också, göra sig bekant med spelarna, tala om vilken filosofi han har. Och framförallt så är det en bra morot för de killarna som är med nu, känner att de har chansen. Och även då om de inte får chansen nu så kommer de ju allt för att komma med i laget igen. Daily Mail påpekar att smekmånaden mycket väl kan vara slut. På onsdag är det ju Spanien. Och det kan den. Ja, det vill inte jag säga. Jag håller väl lite grann med Pontus här också. Att han har väl tagit dit den här truppen för att ge dem en liten trygghet. Och, men samtidigt tycker jag att det, han får det tufft. Om det inte lyckas det här nu, då får han det tufft. Vi ska prata mer om den engelska och den svenska truppen som tog sig ut i veckan också. Lite senare i tipslördag. Nu sätter vi rubriken vinnare på Solvalla.